Har du tänkt på att du kan återanvända färger som finns i andras bilder i din egen design? Till exempel har jag hittat en jättefin bild här på en interiör som har spännande färger som jag gillar. Då kan jag ta och kopiera den här bilden och klistra in den i PowerPoint. Och då kan jag hämta den färgen genom att leta upp pipetten, till exempel under figurformat och figurfyllning. Och då kan jag med pipetten hämta upp en färg som finns i fotot. Till exempel en ljus eller en mörkare version av den här pastelliga rosa. Och så klickar jag bara så får jag den färgen. Och så här kan jag ju fortsätta jobba med att hämta de olika färgerna. En sida som är väldigt inne på det här med att färgerna faktiskt ska passa ihop, det är colorpalettes.net. Här finns då varma, kalla färger och pastellfärger. Här finns att du kan välja en speciell färg så att du får paletter med röda färger och så vidare. Jag vill ha palett med både grönt och gul, så jag klickar på two colors här. Så kryssar jag i grönt och gult och så klickar jag där på pick up. Och då får jag paletter som passar ihop i färgerna, men där det ingår både grönt och gult. Och när jag hittar en som jag gillar så kan jag högerklicka på den, kopiera den bilden och sen så klistrar jag in i PowerPoint. Så jag kan ju plocka färgerna här, men här är ju de som är kurerade, alltså de färgerna som man redan vet funkar bra ihop. Och då kan jag välja dem precis på samma sätt som innan. Lycka till med dina färgidéer!